Så, Efter hur många timmar har tillväxthastigheten blivit fem gånger så stor som vid starten? Så jag tänkte använda miniräknarens lösningsfunktion för att visa det här. Och Det vi gör då, jag tänkte slå faktiskt allting. Nu blir det lite klurigt här hur vi ska slå. Men jag ska visa att man kan faktiskt utan att räkna ut någonting stoppa in i miniräknaren och få hela svaret direkt. För vad är det för någonting vi vill göra? Jo, vi vill derivera den här. Så vi vill ta en prim för noll. Det här är ju starttillväxthastigheten. Och så sen vill jag se efter hur många timmar som tillväxthastigheten har blivit fem gånger så stor. Så då sätter jag fem gånger starthastigheten. Det är ju det här då. Efter tillväxthastigheten vid start. Är lika med och så blir det en prim för x här. Så jag ska räkna ut det där xet. Så hur slår vi det här på miniräknaren då? Ja, då tar jag Options och så väljer jag kalk här och så väljer jag solve en, Så. Och så sen ska jag ta då 5 Multiplicerat med den här funktionens derivata när x är 0. Så då får jag trycka då derivata f2. Och så sen har vi funktionen 10e upphöjt till 0,11. Sådär, vi ska ta bort den andra nollan. Och så ska vi slå när derivatans värde är 0 Men vi måste ju... Nu glömde jag bort det här x där. Så. 10 e upphöjt till 0,11 och istället för t så ska det stå x där. Och så sen är x 0 är Sådär. Och så sen ska det här vara lika med. Skriver vi lika med. Sådär. Och så sen tar vi derivatans värde för den här funktionen. 10 och så sen E upphöjt till 0,11 och så sen gånger X. När X är X. Sådär. Jättekonstigt. Sådär. Så det är här som våran variabel X är. Sådär. Som vi ska räkna ut. Och så sen så har vi då, jag brukar skriva komma x här för att tala om vilken variabel. Och så tror jag Enter. Och så får jag More Solutions med Exist. Jag trycker bara exit. Och så sen håller jag tummarna. Och så får jag svaret 14,63. Så svar efter cirka 15 timmar. Så, så om man kontrollerar hur miniräknaren räknar och man känner till hur den gör så kan man alltså lösa sådana här uppgifter utan att skriva så mycket. Så.